Det här är Fyris och hans mamma, Neasa. Myskogskalven Fyris föddes i våras den 9 maj. Och eftersom vi på Fyrfasen Energi är huvudsponsor till Myskogscentrum i Härjedalen, där Fyris bor, fick vi möjlighet att döpa honom genom en namntävling. Myskogscentrum ligger strax utanför Tännäs och guiden Hilke berättar här om parkens syfte. Syftet med det är att hjälpa den vilda myskogstammen. Det är det som är det allra viktigaste. Och det gör vi på tre olika sätt. Och det första är det att skapa då ett ställe där man kan titta på myskogsar här. Att det blir lugn och ro på fjället åt djuren. Det andra är det att vi avlar fram djur här som vi senare kan sätta ut på fjället för att hjälpa den vilda stammen med nya djur. Och det tredje är att vi driver forskning och avel här på djuren. Då. På den här bilden är Fyris ungefär en vecka gammal. Och sedan dess så har det hänt en hel del. Hilke berättar mera. Fyris vägde inte så mycket när han var född. Då vägde han bara 7 kilo. Men nu väger Fyris ungefär 90 kilo. Han ska väl gå upp lite till inför vintern. Så han väger cirka 100 kilo. Och då ska han klara vintern. Då kommer han gå ner under vintern och cirka 30 kilo. 7 kilo, är det lite för en kalv eller? Nej, det är normal storlek för dem. Mm. Och han har haft en bra kurva hela vägen så att säga. Ja, han har haft det väldigt bra. Vad äter de här djuren på vintern då? De lever ju på fjället i vanliga fall. Ja, där är det ju ingen mat åt dem. Nej. Nästan ingen mat alls där. Tappar vikt, tappar ungefär en tredjedel av kroppsvikten. Så det är mycket vikt de tappar på vintern. Mm. Det är ett tufft liv, men det går bra åt djuren i och med att de har varm päls på ryggen. Så de värmer sig faktiskt, håller sig varma ner till 50 minusgrader. Mm. Urtidsdjur som sägs ha betat med mammuterna eller det vill till och med bevisat säkert. Nu får vi ta det lite lugnt förstår du. Jajamän, de levde samtidigt som mammutar och ullhåriga nöshorningar här i Skandinavien.